Mândră, tolv. Ja, SS, Reise Mafia har träffat. Är det allt bra med er? Vad sa du nu? Är det allt bra med er? Vad är det för något som har hänt? Det händer mycket. Snart det är krig för de fucking rysslandarna i Sverige. Jag ville bringa polisen om ni kan. Jag är en krigare, ni vet. Ni känner mig vem jag är. Reise Mafia från Afghanistan. Jag är krigare. Jag vill veta om ni ska ge vapen till oss så att vi ska kriga eller nej. Okej, vilken nummer jag ska ringa? Jag har inte nummerupplysningen, du får googla. Upplysningar, va? Du får googla. Vad ska jag googla? Hur du ska gå till vägen, vi lägger på nu. Vadå? Okej, brorsan. Jag vill prata med fucking Naina Madapasa. Koppla mig med polisen. Ni kan hjälpa, ni måste hjälpa mig med grejer som du behöver inte veta. Jag vill prata med Aina. Vem är du, mannen? Du är en robotman, din pita, mannen. Kan du berätta lite mer? Nej, jag vill inte berätta till dig. Jag vill berätta med till Aina, må det passa. Koppla mig med vuxen. Ja, tjena Emre. Är det bra med att passa? Om allt är bra med min mamma och pappa? Nej, jag sa allt bra med dig med att passa. En gång till, jag uppfattar det. Är det allt bra med dig, min mamma och pappa? Allting är bra med mig, tack. Härligt, härligt. Det är fett bra med mig. Och du vet, jag ville prata med Aina. Jag har ringt fel nummer, akut nummer, vad heter 112. Och de sa till mig att jag ska ringa 114. Ja, du vet det är så här, jag har det från folk, från alla, och jag har sett att det kommer krig till Sverige. Och du vet, jag är en krigare från fucking Afghanistan, Reise Mafia right now in Sweden. Och jag vill veta om polisen ska hjälpa oss när det kommer krig. Vi vill kriga för Sverige, vi måste få vapen, mannen. Jo, vadå? Chilla, vänta, jag ska prata med dig, chilla. Vart jag ska ringa om det ska komma krig? Vart ifrån vi ska ta vapen, mannen? Vart ifrån? Du får prata med respekt först. Jo, okej, vilken respekt? Jag pratar så här med min pappa också, jag pratar så här. Okej, då kommer jag lägga på samtalet. Jo, men vem jag ska ringa? Chilla, vad är passa? Chilla lite, lägg inte på. Motherfucking passa. Okej, jag ska prata med respekt att du ska ge mig vapen. Chilla. Jag ska prata med fucking respekt. Jag ska prata med det. Säg kort vad du vill ha hjälp med. Vad gäller ditt ärende? Koppla med min telefonist. Okej. Ja, jag ska strax koppla fram dig. Okej, tack så mycket min sanna och min deka. Du ska vara käften, mannen. Nej, bara koppla med min telefonist, jag vill berätta till dem min mamma passa. Okej. Ditt samtal kopplas nu till växeloperatör. Ditt samtal är placerat i kö och vi tar hand om det så snart vi kan. Your call has been placed in queue. Please hold. Väntetiden beräknas till mindre än 5 minuter. Okej, okay, du har just nu köplats. Okej. Vi ska se vart hon kan hjälpa oss med vapen. Polisen, du talar med Emre.
Emre, kolla, jag ska prata med respekt nu. Kolla, chilla. Jag ska inte prata. Jag ska försöka. Du vet, jag kan inte om jag ska försöka också. Men det är svårt så jag, för att jag pratar hela tiden så här. Vi ska prata med respekt. Hur jag ska göra om det ska komma krig? Hur jag ska göra? Hur vi ska få vapen? Du vet, jag är en krigare. Jag vill kriga för Sverige. Jag måste ha vapen jag ska kriga när det kommer krig. Och du vet, när som helst det kommer krig. Försvarsmakten, vad betyder det? Kan du skicka ett sms eller till mig? Va? Nej, du får söka på dig själv. Om du googlar försvarsmakten. Försvarsmakten? Ja, försvarsmakten. Försvarsmakten. Min fucking bra, Emre Marapasa, kärlek till dig. Jävla hejdå mannen. Försvarsmakten, folket. Vad heter försvarsmakten? Vem kan googla och skriva försvarsmakten, vad betyder det? Googla. Googla, om ni är snäll, googla till mig. Jag ska ringa försvarsmakten. Jag ska se om de ska ge mig vapen. Om du ska inte ge mig, jag kan shoppa själv. För ni vet, det är lätt. Jag känner många som kan fuxa. Nu, om jag ska ringa madapasa. Jag behöver en kalash. Jag behöver en fucking madapasa. Okej, okay, när, vart? Hur många busha? Men jag vill att polisen ska ge mig nummer, mannen. Polisen ska ge mig vapen, mannen. I den där försvarsmakten, eller vad är den här? Försvarsmakten. 11, 80, 800. Vänta, chilla. 81. 00100. Ja. Det är försvarsmakten, brorsan. Nej, men det var det! Nej, det går inte försvarsmakten. Det är mot att passa makten. Chilla. 911. 911. Nötsamtal. Vad heter det? Jag ringde igen, för jag vill ringa försvarsmakten, mannen. Vad heter den här platsen? Vilken nummer jag ska ringa? Ringer vi försvarsmakten? Ja, försvarsmakten. Jag vet inte. Polisen sagt mig att jag ska ringa där. Okej, vad gäller då? Delar. Jag vill säga till polisen att det kommer krig snart. Jag är en krigare från Afghanistan och jag vill kriga för Sverige. Hur vi ska få vapen, mannen? Vi måste veta. Från polisen eller från försvarsmakten eller från någonstans. Vi måste veta när det kommer krig, när som helst det kommer krig. Jag har det och jag har sett. Du... Plats, de sa. Då har du kommit fel. Okej. Ja. Ställ till min mor. Hej. Hej, det är inte detsamma. Jävla hej, du är en man bara. Min mor passa. Försvarsmakten. Dum. Ni ger mig fel nummer. Era fucking försvarsmakten, mannen. Vilken nummer jag ska ringa försvarsmakten? Okej, ge mig. Vänta, chilla. 019 39 35 00. Okej, jalla. Åh, mina pengar är slut på den här fucking samtal, mannen. Försvarsmakten funkar inte. Jag måste ringa och fixa till min fucking försvarsmakten, mannen. Okej, det går inte nu, folket, för min samtal är slut. Leverantörskompaniet.